Då är det dags att lämna över till Mark igen. Nu varsågod Mark, nu får du ta över en stund. Ja, tack. Just det. Så. Ja, nu är det dags för SLU Artat och Markas naturvårdspris. År 2023 redan. Och i år blir det lite annorlunda. För förra året så såg ni ju två kandidater och sen blev det omröstning. I år kommer vi faktiskt dela ut naturvårdspriset. Vi insåg att vi kan inte be folk att välja mellan de här två personerna. Det går bara inte. Det enda rätta är att dela ut två priser idag. Så våra två personer får varsitt pris. Och jag kanske säger någonting om andra priset eller något sånt. Men det är då inte att det är ett andra pris. Utan båda får SLU Artat och Markas naturvårdspris 2023. Och jag kommer läsa upp motiveringarna. Och sen kommer jag be pristagarna upp på scen. Och jag ber då också vår dekan Torleif Härd, som är min chef och som är chef för vår fakultet, att komma upp och dela ut priset. Så var ska jag börja någonstans? Jag kan säga att under mer än 30 år har den här personen verkat för att kartlägga, dokumentera och sprida kunskap om biologisk mångfald i det svenska skogslandskapet. Personen i fråga har lyckats med den svåra uppgiften att på ett trovärdigt pedagogiskt och praktiskt tillämpbart sätt förklara ekologiska forskningsresultat så att de har kunnat komma till praktisk tillämpning på bred front inom svensk skogsbruk. Hans insatser för naturvården i skogen har varit långt större än vad som ryms inom hans tjänst. Hans insatser för bevarande av biologisk mångfald i skogslandskapet har gett ovärdeliga förutsättningar som vi nu har att förvalta. Det är den ena pristagaren. Sen kan jag läsa upp den andra pristagaren också. Personen har vikt sitt liv åt att sprida kunskap om skogen och dess biologiska värden. Med ett till synes outtröttligt engagemang arbetar han för att rädda de sista skyddsvärda naturskogarna. Få ha lika stor kunskap om våra skogar som han. Och genom en ovanligt modig rättframhet och vilja att debattera ger han naturen den röst den själv inte hör. Inget forum är för litet och med stor passion gör han svåra frågor begripliga för många. Tack vare honom har många skogar och de arter som lever fått leva vidare. Så välkommen upp till scenen Torleif Härd, Johan Nitare och Sebastian Kirpo. Du får del. Just det. Du får lämna över blommorna. Sebastian, varsågod. Och Johan. Ni hör. Och till dig också. Ja, ni får säga. Då ska vi se här. Och ni hörde resultatet. Eller resultatet, applåderna och fotstamp. Det är ett bra val, tror jag. Hallå, hallå. Ja, ni hör mig. Ja, tusen tack för detta pris. Det är hedrande att fortsätta. Och också glädjande att ni delar ut pris till Sebastian vid det här tillfället. Som är, känns ju väldigt skojigt att få ta emot ett sånt pris. Så att man är glad och tacksam för det. Men samtidigt är jag djupt bekymrad över framtiden. Över utvecklingen. Det går inte åt rätt håll, utan åt fel håll, hela tiden.
Så att det är bråttom att ta vara på de sista skyddsvärda skogarna. Och så länge som skogsbruket avverkar nyckelbiotoper och kontinuitetsskogar, då har vi inget hållbart skogsbruk i det här landet. Det är så självklart. Och de vet om det själva, de som gör det. Men jag hoppas att vi kan vända utvecklingen och stoppa utarmningen. Tack så mycket. Tack. Johan är kung. Jag vill också tacka Artdatabanken självklart för detta och framförallt alla ni som är här. För det är ju fantastiskt att ni ger oss en applåd för detta. Och jag är oerhört stolt att få dela det här priset. Eller ja, jag får ett pris samtidigt som Johan. Han är en mentor till mig och många här inne är mentorer och goda vänner till mig också. Och jag är fantastiskt nöjd och glad att ni också står upp för skogen och dess biologiska mångfald. Vad fan ska man säga mer? Det här är fantastiskt. Jag önskar att det vore fler politiker där kanske som kunde få se att vi människor som faktiskt engagerar oss gör nytta och får stöd. För ju fler vi är som får föra skogens röst och biologiska mångfaldens röst, desto större chans kanske att även politikerna vågar göra några rationella förändringar så som Johan pratar om, vi måste göra dem. Så tack allihopa och jag känner mig hedrad. Och jag är oerhört glad att Johan får det här priset också. Fint. Tack. Vilken fantastisk hyllning. Ni som sitter digitalt, ni såg inte att alla restes upp här som är på plats. Och ni hörde de rungande applåderna som aldrig ville ta slut. Så att, det var den varmaste omfamning jag har hört på länge till våra miljökämpar. Det var fantastiskt.